Krossa alla fönster, slå in hans dörr och låt honom veta att inget är som förr. Säg som det är, det finns ingen väg tillbaks för någon som är en loser. Ett riktigt jävla as, ett riktigt jävla as, ett riktigt jävla as, ett riktigt jävla. Han har bränt alla tänkbara broar, han har sänkt alla möjliga skepp. Han har kallat det äckliga hora, han har till och med spräckt din läpp. Borta några veckor från huset, kommer hem med läppstift på kuken. Jag tror aldrig att han kommer att fatta om du inte låter nävarna snacka. Han har alltid humör som en norsk djur. Blir han arg ser han rött som en stoppljus. Macho killar beter sig som flockdjur. Titeln säger pang med ett blockljus. Denna gången är det du som har ljuset. Ingen mer chans att gå ut ur huset. Gör en Lisa läpp.